tänk mig på din skull att du skulle ta långa vägar runt. Jag kan ju bara göra så här. Hur skulle du göra, sa du? Ah, sånt där. Ja, men det är cool. Cool manöver där. Häftigaste jag har sett, tror jag. Vad fan, det var lite längre än jag trodde det var. Helvete.